Bash. Backläget finns för Manessa. Kommer uppföljningen och vilken upprullning. Där Sundström är den som avslutar målburen. Precis ur sitt läge, men vi spelar vidare. Här kommer signalen. Den måste komma. Ja, vilken upprullning där Sundström fanns på bortre stolpen. Lars kan avancera här, släpper ner upp för Lundqvist och sparkar Armalis ur sin målbur. Då blir en utvisning på honom också. Nej, den där sitter ju dåligt. Den där ska inte lossna. Den där ska inte lossna sådär. Jag förstår irritationen hos Armalis och hos Särkjärvi. Sundström på den här sidan. Lars sjunker också ner på målskottet utifrån och returen i stolpen. Vart är den? Är det mål? Det är Ryan Lash! Lash kommer på Figren. Figren i friläge. Robin Figren och Amantas Armalis. Amantas håller ju kvar Djurgården i den här matchen med sin briljanta första period. Jobbas loss där av Lasu. Tar sig in i banan också med sig fält som alternativ. Och Armalis returen undan. Han slår undan returen precis framför bladet på Frölunda-spelaren. Här kommer också läget för Lasu. Och Mantas Armalis igen. Tömmenäs. Och kamp i bytet med yta igen för Lash utifrån. Och Mantas Armalis, ja, vi känner igen duellen. Han kliver allt mer in till en huvudperson i den här historien. Den här gången testad av Arturi Lehkonen. Ja, han fortsätter att storspela Armalis för Djurgården. Och återigen, vi ser ju vilka möjligheter Frölunda får. Jämför dem med chanserna Djurgården har så är de här stråtvassare Frölundas chanser gång på gång. Apropå man har trötta ben, Brodin har i alla fall till byten. Lars får in pucken också, släpper in och två mot en situation. Fanteberg avlossar. Jag vet inte om den var i målramen den där. Toresen då. Högström! Oj, ja. Och det är utjämnat i Frölundaborg. Marcus Högström ifrån blå linjen. Lauritsen. Och läget i mål! Och det är Frölunda och Lehkonen! Frölunda bara undan, skapar 2-1 läget. Där Jonsson släpper över på Figren. Tillbaks till Jonsson! Mål! Norell in på isen och skottar i mål! Joel Lundqvist skjuter Frölunda till semifinal, stänger det här med målet i numerärt överläge. Här kan Mats Roseli Olsen definitivt avsluta den här historien. Drar in 5-1 i tom kasse. Och vilket slutspel han gör. I mean it's a really big thing for us. We're on a mission and it's going to be a big thing for us to take the next step, and now we get a little bit off, so we'll see who's going to come against us and then we start thinking about that.